Direkt efter att körslaget var avgjort i TV4 så började efterfesten. Och där var körledarna rörande överens om att rätt kör hade tagit hem segern. Ja, uppenbarligen. Tittarna har ju sagt sitt. Och Simon Es har ju enormt stöd ute i folkets hjärtan. Och jag förstår dem. Det är sån här musik som går rakt in. Grymt. Varför tror du att just Timo Reus vann? Ja, men det är det här svenska som talar till oss. Det är folksjälen liksom så. Team Picasso hade fantastisk show och de är jävligt bra. Men det är svårt att slåss med svensk mylla. Rättvisa har skipats. Äntligen i körslaget har äntligen en kör vunnit som har något att säga. Istället för att vicka på röva och vifta på tuttarna. Nu, då var det musiken som vann. Hur känns det nu? Har du lyckats smälta det lite? Ja, det har jag nog gjort. Alltså, det är jävligt roligt just nu. Hur gick det med champagnen? Den är kvar. Va? Ja, den sparar jag att ta hem istället. Nej. Dricker vi den gratis pisset. Ja, det är ett bra knep. Ja. Det ska nog vara. Jag garanterar att den är slut sen. Hur ser kvällen ut annars? Ja, det är, jag börjar att förstå nu. Och nu ska jag gå och fira för första gången med kören. Hälsa då. Ja.